Jag heter Victoria Glans. Jag är ansvarig för e-handel och dos på apoteket. Och jag har nog Sveriges roligaste jobb. Under mitt föredrag på Vitalis så kommer jag berätta om hur vi på apoteket med ny teknik och en stor passion för människor och miljö löste ett stort och onödigt hälsoproblem. Att människor inte tar sina mediciner som förskrivaren hade tänkt är ett långt mycket större problem än vad man kan tro. Med påverkan både på samhälle, individ och miljö. Under mitt 10 minuter långa föredrag kommer jag att berätta om hur vi på apoteket nu bygger en framgångsrik affär som växer varje dag. Och den växer därför att vi hjälper människor till ett liv i hälsa. Vi ses på Vitalis!